Hej och välkommen till programserien Vi illustrerar Sverige, där jag, Jon Jakobsson, ska träffa så många jag kan av Sveriges främsta illustratörer. Vi ska få lära känna dem, deras verk och deras arbetssätt. De flesta av dessa personer är ju också framstående författare, men i den här serien har vi valt att lägga fokus på bildskapandet. Och i det här avsnittet kommer vi att få stifta bekantskap med David Öqvist. Berätta kort om dig och din bakgrund. Min bakgrund? Jag är uppvuxen i Stockholmsförorten Barkarby. Jag har alltid velat bli serietecknare. Det var drömjobbet när jag var liten. Och på något sätt så blev jag det. Och sen från det så har man blivit illustratör och jobbat lite som konstnär. När började intresset? Du sa att det var väldigt tidigt. Ja. Hur tidigt var det då? Jag tror att man började läsa serier när man var 5, 6, 7 någonstans. Jag kommer ihåg att farsan läste alltid serier som godnattsager för oss. Och sen från det så upptäckte jag väl att det var jävligt kul att teckna. Och sen blev det ganska naturligt att jobba som serietecknare liksom. Måste vara det bästa som finns. Och sen från det så bara blev så. Det har bara rullat på. Jag fick lite små jobb där och sen. Jag tänkte på hur när du var liten och började lära dig. Var det någon speciell typ av serie som du gjorde? Var det några speciella figurer som du började med när du var runt 7? Ja, jag och min storebrorsa gjorde en serie om två superhjältar från någon främmande planet som heter Dudd-Dodd-Dodde. Och de löste brott och allt möjligt med sina superkrafter. Sen gjorde jag en massa andra konstiga serier. Framförallt med belgiska, franska stilen som förlaga. Om man tänker Asterix, Tintin, Spirou. Det var de som var förebilderna. Och den stilen jag apade efter då. Ja, jag förstår det. När kom du på sen att du ville jobba med att göra serier? Som sagt, jag har liksom alltid velat. Eller jag tror att det var det första liksom drömjobbet jag hade. Jag kan tänka att jag var typ 10 år. Jag kände att det här vill jag göra. Och sen har inte det rubbat. Du har haft målet hela tiden att fortsätta med det. Jag tycker det är så konstigt när folk säger att jag vet inte vad jag vill bli när jag blir stor. Eller jag vet inte vad jag vill göra med karriär och sånt där. Det har liksom alltid funnits. Har du gått någon skola? Ja, jag gick serietecknarskolan i Hofors. Hofors? Ja. De har en sån skola där? De har det. Hur länge läste du där? Ett år. Ett år? Ja. Den är egentligen 2 år, men sen jag fick lite kontakter i branschen efter första året. Och fick lite jobb. Jag tänkte att det är bättre att jobba med det än att studera. Så då tog jag de här jobben istället. Och sen har rullat på sen dess. Vad var det för jobb du fick då när du gick på? Då fick jag kontakt med en manusförfattare som heter Magnus Knutsson. Och han hade en idé till en serie som han ville att jag skulle teckna. Och så började jag göra det. Du gör serie men du är också illustratör. Berätta lite om när var det du fick ditt genombrott så att säga som illustratör? Genombrottet har inte skett än. Skulle jag säga. Utan det är fortfarande det här att man får lite ströjobb här och där. Det var väl i takt med att man började teckna serier där att man fick jobb därigenom. Sen hade jag en agentur då som
gav mig de här ströjobben. Och sen så. Just det. Och sen utvecklade jag väl en stil baserat på serieteckningen då, som verkar funka. Och jag har hört talas om att du har, det är något projekt kopplat till, till Åhléns. Ja. Kan du berätta lite om det projektet? Jag fick ett stipendium utdelat av Handelsanställdas förbund, alltså fackföreningen. Mm. Och tack vare det så fick jag också möjligheten att illustrera för Handelsnytt, deras tidning. Mm. Och har gjort den senaste 4 numren. Och det du gör då, det är att du gör illustrationer. Hur går du tillväga då, så att säga? Då brukar jag kolla med redaktör och så. Vad är det som händer? Vad är det som veckans nummer handlar om? Vad är intressant? Så läser man igenom de där olika artiklarna och sen hittar man någonting spännande därigenom. Eller så är det någon artikel som behöver en illustration. Kanske för att förtydliga någonting eller lätta upp stämningen. Om det är en väldigt lång text kan det behövas en lite underhållande illustration. För att fånga intresse och behålla läsaren. Ja, just det. Vad är det som är så kul tycker du med att vara illustratör? Det är väl det roligaste är ju skapelseprocessen. Att gå från tanke till handling. Och bolla med olika idéer och jobba det kreativa är det roligaste. Hur blir man kreativ på beställning egentligen? Den bästa motivationen det är att ha en deadline. Ja, jag jobbar som bäst när det är liksom en tidspress. Och då, annars så är det svårt att tvinga sig själv att vara kreativ. Finns det ju så här tips att typ att bli klar med allt tråkigt jobb och sen bara vara öppen för allt. Mm. Är det någon speciell plats där du känner att här är jag särskilt kreativ? För vissa har kanske platser som de känner att de vill. Jag behöver stå upp, jag behöver gå omkring. Så när jag tänker så brukar jag alltid vandra runt på i en liten ring så här. Då tänker jag som bäst i alla fall. Då. Eller att man går ut och tar en promenad. Man kan också bara försöka gå in i ett annat rum. Och försöka komma på, jag tänker bara positivt. Och sen att alla idéer man kommer på är jättebra. Så bara spånar du jättebra idéer. Sen går du in i ett annat rum där du kan mer vara kritisk till de här jättebra idéerna man hade i rum nummer 1. Det låter schizofrent. Ja. Det om man kör fast så är det ju det schizofrena. Det är dit man måste. Det är ett sätt att ta sig vidare. Eller bara byta projekt. Om man har många projekt igång så kan man bara, om man kör fast med ett projekt, att man hoppar på ett annat och jobbar med det ett tag. Hur vanligt är det att man kör fast i olika projekt? Och brukar du ha, är det alltid så att du har flyt eller känner du att det någon gång kan gå ner och att du har alltså dippar? Det är när man minst anar det så kan det låsa sig. Men det, och då går du in i ett rum och sen då går jag in i ett annat rum. Eller så går du runt i eller byter projekt. Ja. Just det. Mm. Är du en sån som jobbar på nätterna? Eller jobbar du tidiga morgnar? Det har varit många sena nätter framåt deadline. Om vi pratar illustrationer, har du någon speciell förebild? Arthur Rackham. Mm-hmm. En brittisk illustratör. Typ samtida med John Bauer. Och John Bauer lika så. Finns det något verk som någon annan gjort som du tycker väldigt mycket om och som du känner att det här skulle jag nästan vilja
göra själv. Som jag nämnde, John Bauer, hans sagoillustrationer. Det tycker jag är fantastiska. Vad är fantastiskt? De hade jag gärna gjort. Vad är det som är häftigt med dem? Nej, men de är ju förtrollande. Om vi tar dina illustrationer, är det något verk som du känner att du är extra stolt över? Bra fråga. Inte på rak arm så där. Det är ju sällan man är riktigt nöjd med det man lämnar ifrån sig. Är det så? Ja. Är du så självkritisk? Alltså? Ja, men man hittar alltid liksom fel eller saker man kunde gjort bättre. Är man perfektionist som illustratör? Jag tror jag det är i alla fall. Och hade man inte haft sin deadline så hade man aldrig lämnat ifrån sig grejerna. Men är det inte jobbigt att aldrig bli nöjd då? Jo, det kan det. Det är det väl. Men, ångest när man lämnar in. Ja, ibland är det riktig ångest där. Men ja, så länge beställaren är nöjd så är jag nöjd. Ja. Har du något drömuppdrag? Något uppdrag som du känner att det här skulle jag verkligen vilja göra? Jag skulle vilja illustrera någon bok någon gång. Det har jag aldrig gjort. En skönlitterär bok. Ska den handla om något speciellt? Nej, det behöver inte handla om något speciellt. Vad är det som är charmen då med att illustrera knutet till böcker? Jag tror att det är för att jag inte har gjort det. Jag är nyfiken på vad jag skulle kunna göra av något sånt. Ja, jag tänkte visa lite från ett projekt jag håller på med nu. Ja. Hur jag går tillväga, hur jag tänker och själva skapelseprocessen. Och nu har jag fått ett uppdrag att teckna illustrationer till en hemsida. Där det är mycket text och texten handlar om dyslexi. Och då vill man ha illustrationer för att lätta upp. Så att det inte blir en hemsida med bara massa text. Nu är jag i det stadiet att jag håller på att brainstorma. Vad ska jag teckna för något? Då vill man ju ha någonting underhållande. Och min första tanke var att ha en karaktär som är lite vilse i alfabetet. Och det är en liten äventyrare. Han springer runt bland och gå vilse bland bokstäver och krångliga ord. Det är din idé från början? Det var min idé från början. Och då tänker jag, hur ser den här äventyran ut? Hatt såklart, lite Indiana Jones. Så det är viktigt att ha hatten med. Lite skäggstubb. Och då kör du alltid på, så här, på det här sättet på... Mm. Direkt på bordet här då, så att säga. Ja, nu använder jag lite whiteboard. Jag använder mitt ljusbord som en whiteboard. Och bara skriver upp alla idéer jag har. Suddar ut början från början. Och sen när man är nöjd så går man vidare. Papper och penna, skiss. Och sen som jag säger, en tuschar. Just det. Vill du se? Ja, ja. Jättegärna. Tar det lång tid innan du liksom från det att du skriver på whiteboard till att du har kommit ner till pappersnivån? Det är ju väldigt olika. Det kan ta veckor och kan ta någon timme. Men man brukar ju försöka gå på den första idén man har. Det brukar alltid vara den bästa i slutändan. Så första idén och sen körs det något på den. Och inte tänka så mycket, bara ta första bästa, låter det som. Ja, precis. Och sen utveckla den. Och vanligtvis så funkar den i slutändan också. Mm. Så... Men då sätter du på, du tejpar fast ett papper på bordet här. Ja. Och det är för att få ljus förstås. Ja, och sen börjar jag skissa då på i det här fallet, vår vän äventyraren. Mm. Och... hans
färd genom alfabetet. Mm. Och då börjar han börja med bokstaven A. Och det här är du på det klara med så att säga tidigare. Du vet vad du ska rita här. Nu, så det här nu är ingen överraskning. Nu är jag hyfsat överens med mig själv att det här är en bra idé. Mm. Och utifrån det så börjar jag teckna. Mm. Jag kan tänka att han kanske går här någonstans. Han springer omkring under A:t. Ja. Och som sagt, vilse. Jag tänker lite på fem myror är fler än fyra elefanter. Med stora bokstäver och sen gör man något lekfullt av det. Ja, det är ingen dum tanke. När du känner dig nöjd med skissen sen... Hur går man vidare i processen då? Ja, då går man vidare till, i mitt fall, tusch. Använder du ofta dig av just tusch? Ja. Varför då? Det blir mycket snyggare. Det blir renare linjer. Från min grund som serietecknare så är det så man jobbar. Om vi... spola fram lite, ja. Lite längre fram i alfabetet. Precis. Så har jag några bokstäver som jag känner mig hyfsat nöjd med. Här har vi... Han blir rädd för ett F. Och han klättrar ut, det här är sista rutan, han klättrar ut ur Ö. Handlar det om att det är som en hinderbana han ska klara sig igenom? Ja. Och här har han liksom, han har överlevt alla strapatserna. Så att slutet gått allting gott. När du jobbar med skiss till exempel, hur lång tid brukar en sån process ta? Är det den processen som tar längst tid? Eller? I regel ja. Ja. Just när man inte är riktigt nöjd som sagt med sina skisser. Kan det bli lätt att man får helt början från början. Eller om man misslyckas med proportionen någonstans och inte ser det förrän man ser helheten. Ja. Att nu har jag gjort ett dåligt jobb här. Då får man liksom börja helt från början. För sen när man väl ska tuscha det så är liksom linjerna redan klara. Det är bara att fylla i. Det är så mycket lättare. Om man tänker då de som sitter hemma och skissar och som kanske inte har kommit så långt som du har. Har du några tips på hur man ska jobba i sitt skissande? Är det några tumregler som du brukar gå efter? Jag tycker man ska utveckla sin eget arbetssätt och sin egen stil så mycket som möjligt. Sen kan man inspireras av andra tecknare, men hitta ditt eget sätt som funkar för dig och hitta din egen stil, nischa in dig på just en stil som du känner att det här är din personliga. För att det spelar inte någon roll hur det ser ut, det är bara att har du den här personliga stilen så kommer det bli lättare att få jobb det finns alltid någon som gillar det du gör oavsett vad du gör. Man tänker. Jag kan ju själv tycka att jag är lite halvkass på att skissa och att rita överlag faktiskt. Så att jag är lite avundsjuk när jag ser de här snygga. De är verkligen jättefina. Men jag tänkte på, kan alla lära sig rita? Är det talang? Eller är det... Jag skulle säga att jag lärde mig inte... Eller jag har ju lärt mig att teckna. Jag föddes inte kunde teckna. Utan det är att man börjar skissa... Och sen, det viktigaste är att man gillar det man gör. Att man, och sen utvecklas man ju som med allt annat. Så alla kan egentligen? Alla kan teckna, ja. Mm. Sen när jag känner mig nöjd med skissen, då slänger vi på
ett tuschpapper. Och sen vill vi ha lite mer ljus. Och sen är det bara tuscha från de här linjerna. Och då finns det olika tjocklekar, förstår jag, på tusch. Ja. Och då börjar jag lite lätt med sån här. Linjer känner mig säker på. Det där känns som en lite lättare process än just skissandet. Ja, det är bara att man är noggrann. Så blir det bra. Hur lång tid brukar det här ta när du kör med tusch? Ja, en sån här illustration tusch är väl på en timme kanske. Hur går det till sen? Jag tänkte på när du ska skicka iväg det till kunden sen. Mm. Är det så att du skickar utkast till kunden som du kan få så att säga omdöme på? Ja. Det är så. När skissen är klar så brukar jag skicka den. Och sen får jag den godkänd förhoppningsvis. Och sen från det så visar jag ingenting förrän den färdiga produkten. Ibland är det dåligt att visa upp ett halvklart projekt. När det är svårt att man ska gärna visa upp i så fall. Så här kommer det se ut i slutändan. Annars kan de bli väldigt förvirrade, vissa beställare. Om man som tror att det här är liksom slutprodukten. Nice. När man visar upp sin jättedåliga skiss. Så att, de tackar nej direkt i så fall. Ja, precis. Eller de har massor med ändringar som de vill göra. Hur vanligt är det annars att de kommer med förslag på ändringar? Eller att de skickar tillbaka det och vill att du ska göra det på ett annat sätt? Beroende från kund till kund. Men det är rätt vanligt. Att de har åsikter om sitt projekt. Håller du med dem då? Eller känner du att... att det du gör är... Ibland är man ju osäker själv på vad är det för känsla de vill förmedla. Och, så att det där är ju bara att hålla med. Mm. Hur går det till när du skickar till kunden? Mm. Åker du dit och träffar dem? Eller hur går det till? Ja, det är det bästa. Ja. Om det finns möjlighet till det så är det alltid bra att ses på plats. Och bolla idéer. Men sen slutprodukten så skickar jag ju digitalt. Ja, just det. Ja. Det... Och när du får ett uppdrag, är det ofta så att kunden vet exakt vad den vill ha? Eller är det så att du får fria tyglar, så att säga? Det vanligaste är tvärtom. Att de vet inte alls vad de vill ha. Men då bollar man lite idéer och sen så kommer man fram till någonting. Mm. Det roligaste är väl när man får fria händer, men det är sällan det händer. Det är så. Det är sällan du får jobba helt på egen hand alltså. Ja, i en perfekt värld. Mm. När du är färdig med den här processen då, hur går du vidare? Från det här så skannar jag in den och färglägger på dator. Och sen kan man väl förfina vissa detaljer och något tuschstreck som blev dåligt kan man ju sudda ut. Och när du skannar in, vilken DPI skannar du in? 600 kör jag på. Det är inte alltid nödvändigt. 300 brukar räcka för vanliga tidningsuttryck då. Men det är lika bra att köra 600 så kan man
använda det till allt möjligt sen. Vilka program är det då som du färglägger i sen? Jag använder mig av Photoshop. Det finns bättre program, men det är bara att jag är van med Photoshop. Så det är därför jag använder det. Vad är nackdelen tycker du med Photoshop? Det är väl ett ganska vanligt program för många? Ja, det är ju inte tänkt att färglägga mig, utan det är tänkt som bildredigering för foton. Men det funkar. Jag tänkte på det att Illustrator, de kör ju vektorgrafik. Mm. Hur funkar det med din stil? Ja, alltså det funkar ju för att det blir en mycket klarare linje. Och med sån här tuschning så hjälper ju det. Och sen att man kan förminska och förstora en bild hur man vill. Mm. Det skadar ju aldrig. Så, nu börjar bli klart här. Ja. Inte den snyggaste tuschningen jag någonsin gjort, men den får väl duga. Det är bra mycket snyggare än mina tuschningar i alla fall. Mm, kan man få se. Tyvärr. Så. Se. Har jag bara. Ögonen. Sista. Ögonbrynen. Gör mycket för ett uttryck. Och såklart munnen. Så är den väl sådär, nästan klar va? Perfekt. Mycket fint. Nej men, sådär kanske det kan bli. Och ska jag bara signera den. Så. Värd 500 000 i framtiden kanske? Minst. Och du kanske vill ha den som minne? Självklart, självklart. Jättegärna. För att sådär. Mycket, mycket fin. Jag tror jag får sätta punkt för vår trevliga samtal. Tack så mycket för att vi fick komma. Varsågod.